där alla minnen hamnar, där allting rensas ut. Kanske en plats där vi kan andas, där vi kan andas ut. Och jag kan se att du nått din gräns nu, jag kan se vart allt tar slut. Jag kan se alla miljarder stjärnor sändas upp bara för att dö ut. Så finns det för ditt liv, du kommer aldrig hitta hem. Spring, spring, spring för livet, glöm dig aldrig om det är. Spring, spring för ditt liv, för du är närmare än du tror. En aktuell med turné och ny platta där sången är på svenska. Och vi har gjort en markering att du har valt att inte kalla det eller uppträda under septembernamnet. Utan har du också gjort en poäng av det? Det var liksom inte någon... jag har inte riktigt planerat det som en... Va? Det har du väl? Nej, det var från början så började vi bara göra låtar på svenska. Och sen så vart det, kändes det konstigt att det skulle heta September, för att det var, jag vet inte, det kändes mer som en Petra-skiva. Men det där, jag tycker det verkar ganska praktiskt att ha två stycken liksom, format för sig själv. Så. Men vilka lägen kommer du välja? Kommer du välja September någon gång i framtiden? Jag vet inte. Det känns som att jag har ett format åt gången. Så tänker jag. Och du är ingen kalkylerande person, eller sådär, utan du Nej. Låter formatet bestämma vad det blir. Jag kör på magkänsla. Och den säger just nu att... Vad säger magkänslan nu? Den säger just nu att jag kanske borde sova några timmar till. För du hade premiär. Vad hände? Vad gjorde ni efter spelningen igår? Nej, men det var... Vi gick ut en liten sväng. Jag och alla som jag har jobbat med. Och, det är jätteroligt att du säger lite ungefär som man kommer hem till sin kille så här. Nej, men jag kom hem klockan ett. Det var egentligen kvart i tre. men det var faktiskt en ganska liten sväng. Men vi kände ändå att det var viktigt att markera att nu ska vi gå ut och fira. För att vi har jobbat så himla mycket med det här. Och vi är bland annat Jocke Berg som har proddat och skrivit låtar med dig. Ja, Jocke. Daniel Ledinskan är i USA nu, men... Så han var på sms-kontakt och sen Saska Becker som jag min producent. Men sen framförallt också, vi repar varje dag nu med mitt band under en ganska lång tid. Så att det var skönt att bara ta det lugnt lite och tillsammans. Vad får man då om man går och lyssnar på dig? Vad är det för upplevelse man får? Du sjunger på svenska har vi förstått, men vad säger du på svenska? Alltså jag tror att man får, i och med att det är sittande publik... Jag är ganska van vid en stående publik och för mig så var det viktigt att bara på något sätt att man ska kunna sitta ner och bara få lyssna och känna att så här, ja, bara få känna lite på något sätt. Det bästa man kan göra som liksom om man gör musik är ju att kunna beröra liksom. Så för mig är det en viktig mitt, liksom. Men det är lite läskigt också. Det var faktiskt någon recensent som bara påpekade att du inte vågade gå riktigt kanske hela vägen med och med texterna för de är så personliga liksom. Ja, det var Du läste någon intervju också att det kändes som att det fanns en slags ambivalens det där och... Ja, men jag tror att det är viktigt så här. Jag tycker att jag har varit så otroligt. Det är liksom så naket och avskalat. Så jag vet inte hur det skulle kunna bli värre för mig faktiskt. Men, nej, men då kanske man måste distansera sig lite, annars blir det för personligt, privat. Ja, jag vet inte riktigt för mig så. Men det är klart, alla tycker ju så olika och liksom känner. Och men där känns det ju som en inbjudan när du byter September till Petra. Då känns det välkommen hem till mig. Ja. Jo. Så skyll dig själv. Alltså jag får verkligen skylla mig själv. Men det är väldigt skönt också att få så här, bara vara. Vad roligt att åka på turné också. Ja. Var ska du ikväll? Karlstad åker vi till ikväll. Oj, när ska du sova då? Få sova i bussen? Jag kommer få sova i bussen. Ja. Det är rally där också. Kronprinsen lär vara på plats här. Oj då, okej.
Får sova i innerkurvorna då, för ytterkurvorna går det fort. Och, och turnén varar hur länge? En och en halv månad. Hoppsa. Men hur ser du tillbaka på, för de breda folklagren så var det ju så mycket bättre när du blev liksom, kom till deras medvetande igen. Hur ser du på den upplevelsen så här med några års distans? Jag tror att det är häftigt att få vara med om saker. Jag är lite så här... Jag trodde aldrig att jag skulle vara med en tv-show med en massa artister. Aldrig att jag skulle göra något sånt. Jag är skitglad att jag var med, för att det var så jäkla... Jag har aldrig varit med om något liknande. Och det var väldigt speciellt på många sätt. Och också... Första säsongen var det som ingen visste. Ja, men vi hade ingen aning om hur det skulle sluta. Och vi sov lite och så... Alltså, vi hade ingen aning om att musiken skulle liksom bli en sån stor del. Att det hade sån... Det var liksom, ja, men vad ska man göra varandras låtar? Det är väldigt bekvämt när man lyssnar på Svensktoppen nu, för att allting kommer alltså, så mycket bättre i 157 veckor. Det är helt galet att det gick på radio. Det var verkligen, ja. Men nu är man fokuserad, när man ser programmet nu, då är man fokuserad på hur tolkar man varandras låtar. Ja. Vilket ju är roligt. Ja, men det var ju musiken som jag var... Det var i och med att det stod i centrum så kände man att det var... Kommer en ny programserie där man tolkar tolkningarna av varandras tolkningar? Ja. Man vill ju utveckla konceptet. Ja. Du, undrar om inte du ska sova lite? Eller vill du ha sushi? Ja, det är lite för tidigt för mig. Men jag kan spara honom. Du fick ta en. Och om ni undrar om det här är mjäll, så jag kan säga att det är raklödder som Steffo har sprängt. Det sprängde en ballong förut. Bara, tjuff, så. Tack snälla för att du kom hit. Lycka till på turnén. Och imorgon så pratar vi vidare om Hitchcock med Ronny Svensson. Vi äter mat imorgon också. Då är det Tommy Myllymäki som kommer hit och lagar käk. Psykologen ska tala med oss om varför vi blir så arga på dem som vi älskar mest. Och på tal om arga, Zion Mark kommer hit också imorgon. Hej då. Vi ses då, hoppas jag. Hej. Hej. Ja, vi är lite sugna på lunga. Vi har varit uppe länge så.